Dualdi Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med mig Figen och ett nytt avsnitt av Hitman. Där de har släppt ett två stycken specialuppdrag som är för sommaren då. Vi ska se om vi kan Sapienza. The Icon. Ska vi köra först. Det är två stycken uppdrag. Det ena är att vi ska döda en filmstjärna. Som ser ut så där. Dino Bosco. Och any weapon, any disguise. Back. Escape, back. Och kan vi smuggla in något? Ja, vad ska vi smuggla in? Det vet inte jag. Coin. Gear. Vi vill ha lockpick, alltid bra att ha. Fiberwire, alltid bra att ha. Italian suit, vi kör absolution suit. Starting location där, okej. Nu ska vi få en briefing då helt enkelt. Bam, play. Och det är nu under sommaren då som de här två uppdragen finns. Och nästa vecka då tänker jag att vi kör det andra uppdraget. Dung, dung, dung. Och de har gjort om hela Sapienza, så som ni ser det ikväll. Och den stora robot på torget. Today's shoot is already in progress. For the sake of authenticity, Dino Bosco's icon costume is genuinely bulletproof. Okay. He does, however, insist on doing his own stunts. So, jag kan inte skjuta honom. I suggest you take advantage of Murphy's law. Good luck, 47. Då, det första vi kan göra då är så här. Vi lägger den där. Så. För vi har inga, vi behöver inga kulor. Så ska vi försöka se om vi kan få ihjäl den där nissen. Se om det ligger några saker där. Verkar ha stängt av ganska mycket. Här är det stängt nu också. Där har vi han vi ska döda. Där är någon robot också. Oj. Hopp. Vi ska se om vi kan hitta en ingång här någonstans. Hej. We're okay here. Du sitter och sover, ja. Och lite mynt bara. Va? Jag har inte gjort något. Jag har inte gjort något. Vad är det med er allihopa? Vad är det med er? Jag har inte gjort något. Are you in any way retarded, mister? Nej, vad? Kallar ni mig? No, you're wrong. Alltså, all wrong. Freeze right there. Vi får ta det starta. Det där var udda. Det där var udda. Jag har inte gjort någonting. Jag har inte gjort något fel. Hur så här då? Leventura Pictures. Bort med vapnet så. Tack. Nej, det där var riktigt konstigt. Får jag försiktigt så jag inte springer in i folk då. Trattskaft. Q&A session. Här finns det ju en sladd. Åh, oh, jävlar, vad är det nu? Kan vi komma in här?
inte finnas några pryttlar eller någonting man kan göra här. Hur han skriker. Han verkar vara en riktigt driva. Nu ska vi se. Men vart är... Den då? Är det här uppe? Oj, det var någon som reagerade. Hopp. Hej, hej. Hey you. Ja? You're off limits. Ja, förlåt. I need you to follow me. Okay. Clear? Yes. This part is good, but... En kofot. Så. Nu har i alla fall andra kläder. Förstör det här. Han håller på och stuntar sig, håller på. Come on! Det är en massa vin. Till vänster har vi en fuling. Skulle vilja ha en sån där röd kostym. Hej. Där har vi en röd nisse. Har vi några prylar här eller? Är det min wrench? Det är bra att ha. Frågan är ju då vart du går. Vad är det här då för något? Fuel storage. Okej. Okay. Vi tar den där också. Kom igen, hoppas att ingen ser mig. Då har vi en nisse där som kan... Ja, men nu ska vi se, vad har vi här då? Jaha, high octane fuel. Ja, ja, vi tar en sån. The highest rate by highly unstable, blah, blah, blah. Just some kind of grand finale, perfect end of third act, so to speak. Ska vi sitta vart vi kan lämna in det då? Hey, did the new fuel get here yet? Yeah, it arrived this morning. Strong stuff. I want to test it before I use it here on an old head. Why? Well, it's kind of cheap, but really potent. It can make the whole thing blow up. Ooh. Set fire to everything around it, not handled correctly. Okej, vi ska försöka smyga oss fram här då. Hur ser det ut i övrigt här då? Det är någonting med den där dräkten här. Ska vi se. Hej, hej. Ja, ja. Swept fuel. Trevligt. Jaha. Han är inne i sin trailer, va? Ja, då. Undrar om man kan komma in i den där. Good shots today.
Ja. Climb down. Snabbt. Nycklar. Hans bilnycklar till och med. Dricker du något här så kan vi förgifta dig. Med giftet som jag inte har med mig. Okej, vi kan lägga den så länge. Jag tror han kommer dö nu. Han har använt lite vatten eller något så att man kan förgifta det liksom. Hey, you might be pals with Dino Bosco, but you're not coming through here. I rule. Okay. Come on, people! Where is the teacher? This just looks like you wanted to light a cigarette. I mean, seriously. When I worked for Jess Franco, he had better production value than this. Come on! Come on! Dude, why not? Get into it. I want to feel the danger. I want to feel the heat. Ja, det ska vi ordna. Han regisserar och är skådespelare nämligen. Oj, det här är en olycka. Han brann upp. Thank you. Ja. Hej. Gud vad challenges du blev då. No. Sådär. Det var ju tur att vi tog bilnyckeln i alla fall. Jag tror det. Är den vägen vi tar nu. Yeah! Gick ju hyfsat bra ändå. Yeah! Och där har vi en stycken död filmstjärna. Det var inte så svårt. Nu vill jag max level i Sapienza, men... Mycket bra. Ja, det där var quest. Boom shakalak. Ja. Snabbt och effektivt. Okej, rating. Nu ska vi se. Det var ju den där vi spotte då, i och med den där första tratten som råkade hitta mig i klocktornet. Men jag har utsikt ju bra. Vad tyckte du om det här? Lämna gärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp. Och om ni inte redan prenumererar så tycker jag ni ska göra det. Så säger jag hej hej! När han körde igång, han jobbade ju då 6 dagar i veckan och sen så massa YouTube på det. Så han var ju typ aldrig ledig. Och det är sådana uppoffringar man måste göra. För att lyckas. Alltså man får jobba häcken av sig en period så blir det jävligt nice efteråt. Men så är det egentligen överallt med livet. Det är med skola också. Jobbar man häcken av sig under en period på, vi säger om vi tar gymnasiet som är 3 år.